I fjol, kan bara påminna om det, så gick Johaug ut 18 sekunder före tvåan. I mål var hon 1 minut och 11 sekunder före tvåan. Ja, och det är oerhört viktigt nu att de inte öppnar för hårt och spränger sig, utan de ska öppna kontrollerat med hög fart. Då har de chans att kanske på platten börja ta sekunder på Johaug. Frida Karlsson tillsammans med Natalia Nepriajeva, och strax bakom dem nästa ryska överraskningen från igår, Tatjana Sorina. Och sen tre svenskor, Maja Dahlqvist och Linn Svahn är iväg. Och så får Ebba Andersson vänta tills nu på att sticka iväg. Men fyra svenskor bland de sju första iväg. Ja, då ska vi se. 16 sekunder var det alltså ut från start. Och det är fortfarande 16 sekunder. Ja, men det där tror jag är en mycket bra öppning. Maja Dahlqvist har tagit två då på Johaug, och Linn Svahn har tagit fyra på Johaug fram till första passering. Linn Svahn vill ju haka på det där tåget förstås. Absolut, hon chansar lite här. Hon gick också väldigt snabbt i första backen igår. Nu har hon gått ifrån lite grann. Nu har det vuxit till dryga 18 sekunder ner till Frida Karlsson. Mm. Maja Dahlqvist har gått ungefär jämnt med honom, men då tar de alltså ingenting på Johaug i de lättare delarna av banan. Johaug har bra glid där på egen hand. Håller hon match, eller håller hon stången mot de andra som jagar ihop? Ebba Weng och Brennan, 31 ungefär efter. Det är för Ebbas del då ungefär vad det var från start. Och nu går det upp för, och då kommer Frida Karlsson. Det här är ju det hon är väldigt bra på. Mycket stark upp för är hon. Och Nepriajeva har det jobbigt nu när det blir en tung upp för igen. 3,6 kilometer är det alltså som de är på väg emot. Och har Frida en bra dag så ska hon börja trycka riktigt mycket nu. Ebba Andersson går ifrån Brennan, hon går ifrån Weng nu. Nu får de betala för den hårda öppningen, medan Ebba har gjort det kontrollerat och kan åka bra nu. Ja, och har ju den här gruppen inom synhåll, och nu ska vi se. Det var 18 sekunder drygt alltså inne i stadion senast som skilde Johaug och Frida Karlsson, som låg främst i gruppen då. Och som väl ligger här främst i gruppen också nu. Det är riktigt brant. Det såg ut att inte vara så långt, men det tar lång tid att göra den här tunga klättringen upp dit. Och både Johaug och Frida Karlsson är åkare som är starka uppför. Men nu har det vuxit. Ja. Nu har det vuxit ganska tydligt, så nu är det 22 sekunder. Det är nog så att det är pallplatserna bakom Johaug som striden gäller i den här gruppen. Där Ebba Andersson nästan har anslutit nu. Hon har inte tappat. Hon har gått lika fort som Johaug från varvningen där inne, medan de andra i gruppen har tappat. Ja, perfekt öppning på det loppet för Ebba Andersson. Nu åker de och tittar på varann i den här gruppen och undrar vem som ska ta initiativet egentligen. Och Ebba blir den som är mest intresserad av att hålla hög fart. Extra 10 sekunder där direkt. Så fort de inte var överens, då växer det så snabbt eftersom Johaug piskar på där fram. Så är det Maja Dahlqvist och Frida Karlsson som är först. Ebba är inte i position att driva på tempo nu i den här långa, tyngsta backen på banan. Dan Frida kör, hon kör ganska hårt nu. Näst sista gången upp här alltså. Ska se om hon kan bli av med någon av konkurrenterna. Hon går bra nu, nu flackar ut lite grann och nu grillar hon dem. Orkar Sorina, orkar. Ja, Ebba Andersson orkar, hon är pigg. Hon märker att Sorina har problem och vill förbi. Frågan är då hur en sån som Linn Svahn orkar, och om hon hänger med, hur ska hon hanteras i slutet? Ja, och Maja Dahlqvist också en oerhört stark avslutare. Nepriajeva på nytt sliter för att kunna gå med, släpper några meter. Den här backen går ju liksom i två delar. Flackade ut lite grann, men det kommer en brant del upp hit dit där Johaug nu redan har passerat.
Ja, titta, de har tagit någon sekund på Johaugen då. Ja, de kör hårt nu. Och alla klarar att hänga med upp för här. Rosie Brennan är nästan i kapp dem nu. Så går det. Och Nepriajeva har gått fram och vill såklart, eftersom hon är så sliten, bromsa det här. Och Lin Svan har väl inte heller något intresse av att farten ska skruvas upp. Det är ju Ebba Andersson och Frida Karlsson, starka distansåkare som har det lite ansvar nu och egen intresse i att farten höjs nu. Mm. Egentligen bara egen intresse, va? Ja. Ja då, nej, hon är helt fantastisk, Johaug. Hon har sån kapacitet och med utgångsläget så skulle det väldigt mycket till. Lin Svan orkar gå med här, hon imponerar. Hon gör det, se upp för Lin Svan nu. Jag säger bara det. Hon är ju till och med först. Ja, Frida kanske var lite före, uppe vid mellantiden. Maja Dahlqvist har det lite jobbigt nu, har några sekunder fram. Kan hon komma tillbaka in i matchen? Det är lite kvar av stigningen och sen en lång utför in mot sprintbacken. Här har det varit någon krasch. Vad har hänt? Ja, det måste det ha varit. Oj, oj, oj. De har tussat ihop där uppe i utförkörningen och många svenska löpare försvann. Och vilka var det vi hade kvar där Frida framme? Frida var kvar. För här åker nu Therese Johaug då mot seger. En helt väntad seger. Hon vann klart igår. Det är ju två tävlingar som står på spel idag. Dels att ha bästa åktid idag, vilket hon sannolikt har. Och sen också då om Ebba och Frida kvar i matchen. Det sammanlagda. Det är Sorina som leder. Här är Ebba Andersson, här är Frida Karlsson. De svenska sprintåkarna har uppenbarligen kraschat bort sig. För sen så Sorina har en lucka. Fossesholm som har kommit långt fram också. Sorina har grepp om det här och kommer väl att bli tvåa. Hennes första pallplats i världskuppen. Fjärdeplatsen igår var det bästa i karriären så långt. Och nu blir det bättre än så. Nu blir det en andra plats före Ebba Andersson som blir trea och Frida Karlsson som blir fyra. Rosie Brennan blir femma. Fossesholm blir sexa. Och sen kommer de övriga svenskorna här med Lin Svan och med Maja Dahlqvist.